Hej, heter Ida Pettersson. Jag har precis kommit hem från min första arbetsdag på Gröna Lund och jag är helt slut. Jag har stått i våffelbruket hela dagen. Jag började 2 och slutade 11. Så nu är klockan, ska se, klockan är 10:01 på natten alltså. Jag har precis kommit hem, jag är helt slut, jag har ont i hela kroppen. Alltså, nog för att det är kul att jobba på Gröna Lund och det är en bra lön och det är sjukt många förmåner. Men gud vad tröttsamt det kan vara. Jag hade fullt upp hela dagen från att jag började 2 och då hade de redan varit igång sen 11 tror jag. Så var det fullt med gäster, kön tog aldrig slut, det var en kö hela tiden med kanske 10 människor och alla skulle beställa 1, 2, 3 våfflor var. Och ja, det är kul, man har bra arbetskamrater, man har ju rast. Men vilken stress, vilket jobb. Visst, det blev mycket lättare när man fått in ett system och fått i ordning. Men sen skulle någon gå på rast eller... Och sen är plötsligt slutar någon som har börjat 11 redan. Så är man bara 2 kvar och så är det... Åh, vad det var jobbigt, men jättekul. Men jag, alltså, det känns så konstigt. För det första får jag inte ha långa naglar. Jag brukar alltid ha långa naglar. Jag har långa naglar sedan jag var 10. Men ändå ser så... Jag vill ha långa naglar. Jag tycker inte om att inte ha långa naglar. Och för andra får jag inte ha naglack eller något sånt. Eftersom det kan flagna och ramla av maten. Och långa naglar är ohygieniskt. Och sen får vi inte ha några örhängen. Överhuvudtaget. Och jag har 8 hål i öronen. Jag har 3 hål här, 2 hål här och 3 hål här uppe. Så för mig att inte ha örhängen, det är typ jätteovant. Jag vet inte, så länge jag haft örhängen, jag har haft örhängen så länge jag kan minnas. Och sen får man inte ha telefon, vilket är ganska logiskt för ett jobb, men ändå. Och sen inga armband eller ringar heller. Som, ja, syns ganska tydligt. Här är en solrand. För jag har i vanliga fall de här armbanden på mig. Ganska många, oj. Vi kan räkna. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 armband brukar jag ha på mig på den här handen. Och med den andra handen brukar jag ha på mig det här och ett till. Så att det är ju totalt 11 armband om jag inte räknar helt fel. Sen brukar jag även ha de här 3 ringarna. Så jag brukar ha 3 ringar på mig. Och det känns jättetomt utan dem. Mina fingrar har liksom format sig efter att ha mina ringar på mig. Så att inte ha ringar på sig känns så konstigt. Ja, jag förstår, det är hygieniska skäl. Men det betyder inte att det är mindre jobbigt. Men jag har så ont i mina fötter. Och jag har så ont i hela kroppen. Men det är så jäkla kul att jobba på Gröna Lund ändå. Gröna Lund måste vara den bästa arbetsplatsen någonsin. De har så väl hand om sin personal, det är helt otroligt. Och sen dessutom, så dum som jag är så glömmer jag att ta med mig en tjocktröja. Eller någonting till jobbet. Jag var smart nog att packa ner jeans. För jag åkte lite shorts eftersom det var så varmt och soligt nu under dagen. Så att jag fick åka hem i jobbjackan. Så kan det gå. Men den är fin. Den är varm och mysig. Så att det är helt okej. Men hela dagen så har jag alltså serverat våfflor och hällt upp kaffe. Och kaffet, alltså det är skållhett. Nu tror inte jag att det syns i bild. Men hela min tumme är helt... röd för att jag har bränt mig på kaffe. Och fingrarna har jag bränt på våffeljärnen. Jag vet inte om det syns i bild. Det syns knappt här, det gör ont. För att våffeljärnen är varma. Och sen så skvätter det olja från dem. Och det är skitont. Jag förstår inte hur. Liksom i hela. Eller hur ska man säga. Vi har fått så här manualer. Eller manus kallas de. Hemskickade flera stycken. Som vi ska läsa in när vi börjar jobba. Och det står så här gång på gång på gång på gång. Varning våfflorna är varma. Varning våfflorna är varma. Man bara, ja, jag förstår. Men man förstår verkligen inte hur varma de är förrän man har bränt sig på ett. För de är 250 grader. Det är jättevarmt. Det gör jätteont. Men så jag serverat våfflor med mjukglass och yoghurtsylt och grädde. Och man blir så avundsjuk för alla de här människorna de kommer dit. Och så tar man våfflor med yoghurtsylt och massa mjukglass. Och jag bara... jag vill också ha.
För enda jag hade till middag var lite sallad. Det var väl inte... Det var ju bra sallad och fin sallad, men alltså... Inte så mycket till middag. Och en banan faktiskt också. En banan. Min kamera är jättedum. Den håller hela tiden på att vrida sig och åka framåt. Och så, det är som förra gången. Det är min iPod på ett kameraställ med häftmassa. Det fungerar jättebra, säger vi. Ja. Men jag hade inte sett mycket mer att säga. Så nu ska jag sova och sova. Och så ska jag sova lite till. Så ses vi när vi ses. Hej då! Här kommer bara en liten grej. Jag har fått ett nytt nagellack. Det där är varmt vatten. Och det där är kallt vatten. Som ni ser nu, när jag doppar naglarna i varmt vattnet så händer egentligen ingenting. Eftersom mina händer redan är varma. Men i det kalla vattnet så blir det lila, eller rosa lila nagellacket blir mörklila. Och det blå blir, ja, lila. Ni kan se där på bilden. Det här var egentligen ingenting som jag planerade att ha med, men jag tyckte bara att det var en rolig grej att visa mitt nagellack. Just för att det byter färg, vilket jag tyckte var skitcoolt, för jag trodde faktiskt inte att det skulle fungera. Men som ni ser så fungerar det ganska bra. Jag har köpt det här på en app som heter Wish. Det är egentligen en återförsäljare till eBay, så det är skitbilligt. Men det tar ungefär en månad för att komma eftersom det skickas från Kina alltihopa. Men det är absolut värt att testa och jag tyckte det var jättecoolt. Så tack! Hejdå!